Åtgärderna som beslutas inom vattendirektivet är inte på långa vägar tillräckliga för att nå målen i aktionsplan för Östersjön och miljömålet ingen övergödning. Sverige behöver ta fram en kompletterande strategi för att nå de här målen. Var med och diskutera på vattenmyndigheternas seminarium i Almedalen. Övergödning från källa till hav. Mer måste göras. Med Maria Wetterstrand som moderator. Vattenförvaltningens åtgärdsprogram kan bara leverera ungefär en tredjedel av den fosforminskning till Östersjön som hade behövts för att miljömålet ingen övergödning skulle kunna uppnås. Ett stort åtgärdsbeting är framflyttat. Och på vattenmyndigheternas seminarier vill vi uppmärksamma det här behovet av att jobba med ännu mer åtgärder nu och även sen och hur vi löser det här åtgärdsbehovet tillsammans. Är det dags för Sverige att göra storskaliga åtgärder för internbelastning samtidigt med åtgärder på land? Reglering av fiske är också en åtgärd som behövs för övergödningens skull. Hur använder vi den? Och vilka andra kompletterande åtgärder i inlandet behöver göras? Dessa frågor och många fler hoppas vi prata om på vattenmyndigheternas seminarier i Almedalen. För vi kan inte vänta. Östersjön är ett av världens mest förorenade hav och behöver åtgärder nu.